God morgon! Ja, äntligen fredag. Vilket otroligt väder. Och idag är fredag, då är det också obligatorisk sporttimme ute vid Frösnavik allé 1. Så kom förbi och kör träningspass om ni inte har någonting annat för er. Det kommer bli någonting helt otroligt. Men idag är vi här för att prata om våran Q1 för 2024. Och titta tillbaka och bara snabbt summera kvartalet så är vi ju supernöjda med kvartalet. Det finns massvis med höjdpunkter, en del utmaningar också. Men vår absolut främsta seger är ju fortsatt stark tillväxt för vår sportkollektion. Det är helt fantastiskt. I tillägg till det så växer vår egen e-handel fortsatt också otroligt fint. Trots föregående års väldigt, väldigt tuffa jämförelsesiffror. Så det är kul. Om vi summerar allt uppena så ökar vår omsättning. Vi ser att våra kanaler ökar även om retailbutikerna minskar mot föregående år. Här har vi en strategi att stänga butiker och istället fokusera de investeringarna i wholesale-ledet men också för egen e-handel. Vi ser att kategorierna utvecklas bra, dock inte skor. Det här var ju en jätteutmaning. Precis i början på kvartalet så gick ju våra licenstagare i konkurs. Vi har länge förberett oss, vi har länge tänkt att någonting kan hända, så att som en del av vårt arbete att vara förberedd på det så var vi ändå förhållandevis väl förberedda på att någonting skulle kunna hända. Vi tog ju snabbt ett beslut att integrera skor i vår verksamhet och vi bedömer att det är ju en otrolig potential. Men kollar vi på Q1 så tappade vi 12 miljoner. Det är utmanande att köpa och handla med en konkursförvaltare istället för en affärspartner. Och det fick ju otroliga konsekvenser på kort sikt. Men här har vi stora förhoppningar som sagt. Kollar vi på vår marginal så förbättras den också till 53,3%. Vår lönsamhet ökar också med 7% till 34 miljoner. Så det är ju i stor lag ett starkt kvartal. Alla nyckeltal går åt rätt håll. Inte någon jätteökning, men sakta men säkert så tar vi oss lite närmare våran dröm att bygga ett globalt sportmodeföretag. Det är fantastiskt. Och det här har ni inte glömt bort såklart. Vi är här för att inspirera. Våra långsiktiga mål är att växa såklart. Vår affärsstrategi handlar om att hantera alla de här kanalerna. Fokusera mycket av vår investering på Sports Apparel online. Men nu också såklart accelerera tillväxten på skor. Och kollar vi på Q1 först här så utvecklas vårt varumärke väldigt, väldigt starkt. Även om det syns här såklart en av våra absoluta höjdpunkter och någonting som vi kanske inte ens trodde var möjligt, inte mer än en dröm för något år sedan, var ju att vi skulle i någon mätning vara starkare än någon av de globala varumärkena Nike och Adidas. Och faktiskt, till slut så hände det. Så i Q1 när vi ställde frågor till de svenska konsumenterna, om du får välja ett varumärke på den här listan, vilka varumärken väljer du? Då valde de Nike som etta, men Björn Borg som tvåa och Adidas som trea. Helt otroligt. Så det är ju ett resultat av ett väldigt, väldigt, väldigt starkt marknadsteam som är duktig på att fokusera alla investeringar direkt mot slutkonsumenten och skapa ett starkt värde. Där konsumenten känner att hon vill vara en del av oss. Kollar vi på topp 3 så ökar den också för Her, vilket är styrka. Och tittar vi på vår näst största marknad, Holland, så ser vi också att varumärket är förstärkt. Så överlag en fortsatt fin varumärkesresa. Om ni kommer ihåg, för inte så länge sedan så var det här ju ett färgglatt kalsongföretag för män. Nu är det någonting helt, helt annat. Men med det sagt så vet vi att en viktig kategori, det är underkläder. Här är vi marknadsledare. Vi har ju absolut världens bästa underkläder för män. Så de borde testa dem redan. Här ser vi att den positionen bibehålls trots att vi väljer att investera och fokusera på att bygga ett sportmodeföretag. Och det är såklart jätteviktigt att vi bibehåller den här starka utvecklingen också på underkläder som ger oss finansiella möjligheter att också investera i de här lite mindre kategorierna. Kollar vi på tillväxten så kan vi konstatera att det här är ju en rekord Q1. Vi har aldrig omsatt mer i ett kvartal 1. Och kollar igenom alla kvartalen, vi vet att Q3 är oftast vårt starkaste omsättningskvartal. Så seglar det här kvartalet upp som en av de tre absolut bästa alla kvartal oavsett. Så en stark start på året. Och då ska man också då påminna oss att vi tappade 12 miljoner i skor här. Så hade vi inte gjort det om de inte hade gått i konkurs. Ja, klart att då hade vi gjort ett otroligt starkt kvartal. Det starkaste kvartalet någonsin. Så vi har startat året väldigt, väldigt, väldigt starkt. Vi är supernöjda. Kollar vi på våra olika marknader så utvecklas de lite olika. Vi tappar lite grann i Sverige och Finland. Det har uteslutande att göra med skor som tappar. I övrig marknaden så växer vi. Vi har fortsatt en del utmaningar med distributörerna. Det hade vi ju föregående år också. Även om Norge, vår största distributör, har gjort en fin återhämtning under kvartalet.
Kollar vi snabbt igenom kanalerna så kan vi konstatera att wholesale växer 4%. Tar man bort skor så växer wholesale mer än 10%. Egen e-handel plus 21%. Egen retail plus minus 0. Och då pratar jag som jämförbara enheter. Distributörerna fortsätter att tappa. Och inte ett jättestort fokus för oss, utan vårt fokus är ju wholesale, e-tailers och såklart egen e-handel. Och tittar vi på utvecklingen här online så ser vi att vi fortsätter att ta en större och större andel med egen e-handel och också e-tailers. Det är ett styrkebesked. Vi fortsätter att fokusera mycket av vår kraft på digitala sammanhang, både vad gäller kommunikationen och också när det gäller att försäljningen. Vi ser att fysisk retail återhämtar sig fortsatt, även om vi kan konstatera att det är trafiktapp och mest sannolikt så är ett liksom fortsatt för stort liksom fysiskt liksom nettobestånd. Så vi ser framför oss ytterligare utmaningar för fysisk detaljhandel, även om några kommer att växa sig starkare. Vi tror att tillväxten på e-handeln kommer liksom, kanske liksom för en del andra liksom sakta av i takt med att det här jämnar ut sig. Vår egen bild är att vi har just höga förhoppningar och en bra plan för att fortsätta med stark egen tillväxt på egen e-handel. Om vi kollar på kategorierna så växer underkläder med 9%, det är vi supernöjda med. Kollar vi på apparel så växer apparel med 24% och väskar tappar något. Skor tappar ju rejält som jag sa, så 46% ner i kvartalet, 12 miljoner nästan. Och det här har ju såklart uteslutande att göra med att i början på kvartalet så gick vår licenspartner i konkurs som vi tidigare har meddelat. Vi tror att det här ger oss otroliga möjligheter att driva tillväxt framåt. Men för Q1 så har det varit en utmaning. Men för att bygga ett starkt sportmodeföretag så tror vi att det är jätteviktigt att ha ett högt hållbarhetsfokus. Och det räcker inte att ha en återvunnen polyesterpiké som jag har på sig nu, utan det gäller att det här genomsyrar hela vår affär. Och en av de delarna som vi är supernöjda med är att trots att vi växer affären så minskar vårt CO2-utsläpp med 12% jämfört med vårt basår som är 2022. Och vi är ju som starkt committed till att minska vårt avtryck, trots att vi såklart har väldigt, väldigt starka liksom, tillväxtambitioner. Det är ett högt fokus och det kommer fortsätta att vara så. Men med det sagt då, så summan av alla de här är ju att vi ska skapa ett starkt resultat som i sin tur såklart skapar mycket aktieägarvärde. Och vi har haft en bra resa hittills i år. Vi hade en jättefin resa föregående år. Men jag ska låta Jens gräva lite djupare i vår lönsamhetssiffror. Så Jens! Vilket kvartal vi har haft, vilken start på 2024. Det är smått osannolikt. Vi är väldigt, väldigt glada. Dyker vi ner lite grann i de finansiella siffrorna så kan vi se att bruttomarginalen ökar i kvartalet jämfört med tidigare år. Runt lite dryga 53%. Vilket är starkt bevis på att vi lyckas fint med lönsamheten på bruttonivå. Lönsamheten på EBIT, även där ser vi en fin utveckling. 33 miljoner i kvartalet jämfört med 31 året innan och något lägre även åren innan dess. Så en stark utveckling även på lönsamhetssidan. Net income sista raden minskar lite på grund av en del valuta. Växlingar till svenska kronor som har påverkat oss negativt. Tittar vi på balansräkningen så även här ser vi ganska starka nyckeltal som vi följer väldigt noggrant naturligtvis. Soliditeten är stabilt runt dryga 55%, vilket är ett väldigt solidt bolag och vi har klättrat högt som ni kan se på sliden här. Från tidigare år från dryga 30-35% upp mot nu stabilt runt drygt 55%. Nettoskulden 89 miljoner i kvartalet, klar förbättring jämfört med tidigare år. Kvartal 1 är normalt ett kvartal där vi har relativt andra kvartal ganska hög nettoskuld. Om ni minns vår Q4 förra året så stängde vi på nettokassa. Så att det är klart, det rör sig lite beroende av de säsongsvariationer som vi ser i bolaget beroende på när vi gör våra inköp helt enkelt för de olika säsongerna. Vi tittar också väldigt noga på rörelsekapitalet så att vi ser till att vi har rätt lager framför allt. Och där har vi ett internt mål att ligga någonstans runt 20% av en rullande 12 månaders försäljning. Vi ser att vi stänger kvartal 1 på just 20% och har legat stabilt runt 20-21% de senaste åren. Så att här handlar det uppenbarligen om att ha rätt varulager.
Men även att det inte springer iväg allt för mycket naturligtvis. Så med det sagt, en kort summering av nyckeltalen i balansräkningen även på resultatsidan. Supernöjda med starten på 2024 och det blir bara bättre. Henrik. Ja, snyggt. Ja, men vi kan ju såklart ännu mer. Om vi bara ska summera kvartalet i några starka highlights. Så det första är ju att varumärket fortsätter att bli starkare i alla våra marknader. Det andra är ju otroligt stark momentum fortsatt för egen e-handel, men också i våra wholesale-kanaler, både e-tails och brick and mortars. Vi förstärker vår bruttomarginal och avslutningsvis så fortsätter ju sportkläder också att utvecklas väldigt, väldigt starkt med en tillväxt på 24%. Den största möjligheten dock, det är skor. Vi är ju otroligt laddade och ni har säkert sett det här, men vi har ju redan släppt vårt första collab med Myrkvist, alltså en sko från Portugal, italienskt skinn. Sätt på den här och du vill aldrig ta av den igen. Med den här skon har vi också visat att vi kan sälja produkter med ganska höga recommended retailpriser. Än också en styrka i varumärket. Skor kommer att bli någonting alldeles extraordinärt. Det är jag helt säker på. Men med det sagt, hoppas ni får en alldeles grym fredag. Kom ihåg att träna idag. Det kommer ni vara väldigt tacksamma för efteråt. Vi är så glada att ni lyssnar, så ha en fantastisk fredag och lycka till. Hur ser det ut i termer av sourcing, design och försäljning och så? Har det verkligen varit enligt förväntningarna och var befinner vi oss just nu? Ja, det här har ju gått väldigt, väldigt fort. Så att arbetet med att integrera och ta över drog ju i princip igång samma ögonblick som vi förstod att vår tidigare partner skulle gå i konkurs. Och här handlar det ju det såklart om att ta till oss rätt kompetens. Och vi har ju tänkt under en längre tid. Och det här gör vi ju med både avseende länder men också kanaler. Har vi olika planer på plats ifall någonting extraordinärt skulle kunna hända. Liksom. Och det här var ju en stor del av affären. Såklart vi har ju pratat under en längre tid. Alltså vad gör vi om någonting skulle hända? Något sånt här, men det kan också vara något annat, att de väljer att avsluta samarbetet, kanske välja samarbete med något annat varumärke som konkurrerar med oss, eller att de helt enkelt skulle orka med efter sviterna från covid. Så att under hela 2023 så har vi ju liksom förberett oss för olika alternativa scenarier. Så vi var förhållandevis redo när det hände, även om vi inte förutsåg det här eller visste att det skulle kunna ske. Och jag tycker att utvecklingen från den dagen vi fick det faktiskt beskedet har gått alltså absolut över förväntningarna. Sen är det otroligt mycket arbete såklart som hela teamet har lagt ner det här. Det var ju ett gäng som redan innan hade fulltidsarbete och nu fick de ju liksom ett till. Men det har de ju hanterat alldeles extraordinärt. Men Q1 visste vi skulle vara utmanande. Vi har ju liksom haft samtal med en konkursförvaltare istället för en licenspartner. Det handlar om att liksom prata med väldigt mycket olika kontaktytor som alldeles klart blir drabbade av konkurser på olika sätt. För att så snabbt vi kan då få ut så mycket produkter som möjligt de här alla olika källorna så att vi kan leverera till olika kunder i alla våra marknader. Mm. Och det har varit en stor utmaning på kort sikt. Men så fort det där landar, ja då klart, då tror jag att det finns en otrolig potential att arbeta vidare med skor. Och även om både sourcing och produktutveckling är väldigt annorlunda än kläder och underkläder så är det klart att det är samma geografiska områden, det är samma distributionskanaler. Mm. Men absolut är så att vi behöver stärka upp och har redan stärkt upp teamet kompetensmässigt för att kunna för helt enkelt liksom, utnyttja eller liksom, lösa ut den här otroliga potentialen som finns i skokategorin. Mm. Och du nämnde den där Colab-skon då, att den hade en lite högre prispunkt. Finns det någon ambition inom det här segmentet att röra sig lite uppåt där eller ska ni prismässigt då befinna er där ni var tidigare? Ja, alltså tanken med prissättningen generellt sett av alla kategorier är ju att vi kommer vilja prisa upp produkterna. Och vi vill fortfarande vara liksom ett varumärke som är tillgängligt, så det handlar inte om att skapa något ultra premium. Men vi tror också att i takt med att varumärket blir starkare, i takt med att vi liksom ökar liksom hållbarheten, i takt med att vi är mer kompromisslösa kring liksom funktion och kvalitet, ja, då kommer också liksom en ökad prisbild följa med. Men samtidigt klart är det ju väldigt, väldigt liksom, fantastiskt att säga att vi också kan sälja väldigt mycket dyra produkter än vi gjort historiskt sett. Och klart, det är en kombination av en bra produkt och ett starkt varumärke. Så att det gäller liksom över alla kategorier att sakta trycka upp vissa prispunkter.
Om vi kollar på försäljningen då, kanalsmässigt, grossistförsäljningen, liksom, om man tar hänsyn då till att kvartalet belastas lite av den här skointegrationen, så är det, tycker jag, starka siffror. Hur ser kunderna på grossistsidan på framtiden just nu? Finns det en optimism där, eller hur ser den underliggande marknaden ut där enligt din uppfattning, om vi blickar in i resten av 2024? Så? Ja, det är otroligt olika, men det är som du säger, tar man bort skor, ja, då växer vi över 10% i grossistledet, vilket är ju liksom starkt, både e-tailers och fysiska dörrar. Men det är väldigt olika, jag skulle säga att i Tyskland, där är kanske som störst utmaning när man pratar med detaljhandlarna och retailerna. De tycker att det liksom är fortsatt väldigt, väldigt utmanande. Ganska stora varulager, låga trafiksiffror. Det sker väldigt mycket i den tyska marknaden. Men pratar vi i Norden så känns det som att vi har börjat liksom land och kanske plan ut. Vi ser ju fortsatt att konsumenten väljer liksom ganska polariserat och köper liksom dyrt eller billigt, men hittar nya alternativ. Vi ser ju att konsumenten börjar igen hitta tillbaka till resor, till upplevelser, kanske liksom lite grann liksom ompröva vad man vill lägga sina pengar på. Och vi tror att alltså sport och träning och hälsa kommer fortsatt liksom ha en stark möjlighet till underliggande tillväxt. Och vi ser en del tecken på att man fortsatt vill investera i sig själv helt enkelt. Men det är klart, vi är inte liksom förbi den här liksom tuffa finansiella situationen vi är i. Det är fortsatt liksom högt räntetryck. Det är fortsatt en oro i marknaden. Och vi ser att liksom konsumtionen är lite avvaktande. Och det får vi ju signaler från när vi pratar med våra stora grossistpartners. Mm, tack. Om vi kollar på distributörerna där, nu kommer ni in i 2024 möta lite lättare jämförelsetal, för att även 2023 var ju ganska liksom utsatt där. Men ser ni någon indikation på att det skulle kunna röra sig uppåt där igen, eller vart befinner ni er när ni har dialog med distributörerna? Ja, men dels är det ett ganska litet fokus. Så att redan 2015-2016 så kom vi fram till att den affärsmodellen så som vi väljer att jobba är förlegad. Liksom. Vi vill prata direkt med konsumenten. Det kommer att skapa störst möjlig värde. Så vi lägger inte så mycket fokus. Sen har vi ju haft några duktiga distributörer under väldigt lång tid. Till exempel Christian i Norge. Och där har vi egentligen valt att man kör på. Men han förklarar sig ganska mycket själv. Och sen hjälper vi till en del såklart. Vi tror inte att man ska förvänta sig någon jättehög tillväxt från distributörerna. Men kanske inte heller att de ska tappa så mycket mer. Men vårt huvudfokus, det handlar ju om att liksom lägger våra resurser i marknaden där vi har full kontroll. Och där är ju liksom Norden och såklart Benelux, Tyskland och USA som är liksom tillväxtmarknaden som vi har identifierat där vi kan driva helt själva. Mm. Och om vi kollar på egen online då, fortsatt stark tillväxt där. Men kanske en lite liksom en viss marginalpress, som man skulle kunna kalla det där. Vilka liksom aspekter finns det som samverkar här? Har ni haft en lägre prissättningspunkt inom den kanalen, eller är det marknadsföringskostnader eller så? Vad är det som gör att den... Det är en kombination. Såklart, förra året så stängde vi året med 36% tillväxt. Så det var ju helt fantastiskt såklart. Vi började Q1 med 21% tillväxt. Men det som du säger, kollar man igenom hela e-handelspinellen så säger man ju att det börjar bli ganska dyr tillväxt. Så vi gör ju fortfarande 24% resultat för kanalen, så det är en väldigt lönsam kanal. Men inte lika hög lönsamhet som för ett år sedan. Så det kostar lite mer att skapa tillväxten. Men det är klart, det är också några sådana extraordinära kostnader som belastar vår egen e-handel. Dels har vi en del logistikkostnader som kanske borde periodiseras föregående år, som vi tog i januari. Det är inte några jättestora siffror, men det påverkar liksom våra försäljningskostnader lite grann negativt. Men också såklart att vi avslöt ju förra året otroligt starkt. Alltså, vi hade ju 46% tillväxt i Q4 för egen e-handel. Och klart, en del av de produkterna, även om vi inte ville, returneras. Och klart, det dyker upp under Q1. Så det är också något som påverkar liksom lönsamheten. Och framförallt att driva upp i försäljningskostnaderna, givet liksom logistikkostnaden som är kopplat till de här returerna. Men överlag så är vi ju ändå nöjda med e-handelsutvecklingen. Växer 21%, är fortsatt väldigt, väldigt lönsam. Vi har fortsatt god tillväxt för sportkläder, också underkläder växer där. Men framförallt så ser vi ju att de här mindre kategorierna, alltså skor, växer ju 128% i kvartalet på egen e-handel. Väska växer som över 80%. Så vi ser ju att det här är ju en kanal där vi snabbt får en indikation på liksom kraften och styrkan att det är nya kategorier som vi sen kan
kapitalisera på de andra kanalerna. Mm. Så överlag ett starkt kvartal, men det kostar lite mer än tidigare år att driva den här tillväxten. Ja, ja. Om vi kollar övergripande på bruttomarginalen så är den ju bra så, stark. Men vad, känner ni att ni är trygga i er prissättningsnivå som ni har just nu? Ni hade ju väldigt bra pricing power i alla fall under 2023. Var befinner ni er där? Känner ni att det finns ett tryck från hur konkurrenter agerar och så? Och vad... Ja, men jag tror att vi ligger bra till. Alltså den stora påverkan på bruttomarginalen är ju det såklart kanalmixen. Så i takt med att vi ökar egen e-handel så kommer såklart bruttomarginalen gå upp. En annan sitter såklart starkt kopplat till valutan. Och klart, nu har vi ju haft en väldigt, väldigt svag krona under lång tid. Ja, då blir det ju som, i alla fall jämförelsetalen likadana. Men det är klart att det finns ju uppsidor i marginalen givet kanalsplitten. Givet eventuella liksom, valutaförändringar kanske åt vårt håll. Men också så fortsätter vi ju att hela tiden liksom, optimera vår prisbild i relation till hur bra produkten är. Och framförallt som händer runt omkring oss. Och i takt med att varumärket blir starkare och starkare så såklart kan man också förvänta sig att bruttomarginalen skulle kunna stärkas ytterligare. Men tittar vi på Q1 här liksom, precis under 54%, så där ligger vi på liksom, en stabil bra nivå. Och det är någonstans där vi ska liksom, hålla oss i vår bedömning. Då tror jag att vi optimerar liksom, tillväxttakten i relation till liksom, bruttomarginalen för produkterna. Mm. Superbra. Tack så mycket Henrik och Jens för att ni kom hit och presenterade idag. Super, tack så mycket. Nu kör vi!